Ge exempel på ett uttryck med fem termer som kan förenklas till 8 subtraher med 2x. Okej, vi börjar med A då. Så A som kan förenkla med 8 subtraher med 2x. Så vi kan börja med 8. Man kan ha 7 plus 3 minus 2. Det är ju 8. Till exempel, negativ 2x kan vi ha. Vi har tre termer där redan. Så kan vi ha negativ 5x. Och därmed 3x. Det är också negativ 2x. Och sen placerar ni var ni vill så att det blir inte konstigt att alla tal, konstanter är i samma bredvid varandra. Så ni kan göra så här. 3x är därmed 7 subtraher med 5x. Ja, vi kan ha där 3 plus 3x är därmed 7 subtraher med 5x subtraher med 2. Eller gör ni en annan ordning så har vi 7 subtraher med 5x är därmed 3. Är därmed 3x subtraher med 2. Vilken ordning som ni vill välja, det är likadant. Okej? B. Jag ska ha en annan penna. B. Så en funktion sådant att f av 3 är lika med negativ 5. Det betyder att ni går igenom 3 och negativ 5. Okej? Så till exempel om jag väljer att ha linjer y är lika med kx är därmed m. Och bestämmer jag att k är lika med negativ 2 till exempel. Så har jag, den går igenom negativ 5 är lika med k är negativ 2 multiplicerar med 3 är därmed m. Så adderar vi med 6, adderar med 6. Så den här är 0 allihopa där och så har vi 1 är lika med m. Det betyder att jag har en funktion, linjärfunktion som är negativ 2x är därmed m. Så vi testar om det går genom 3 och 5. Negativ 6 plus är negativ 6 plus 1 är negativ 5. Okej, det är bra. Det är till exempel. Ni kan bestämma k vilket tal som ni vill. Så till exempel bestämmer ni att k är 0. Så bestämmer vi k är lika med 0. Då är det. Så har vi negativ 5 är lika med 0 multiplicerar med 3 är därmed m. Och det här är 0 så har vi m är lika med negativ 5. Så har vi, om vi använder den här då, så har vi y är lika med negativ 5. Det är också en funktion som går igenom 3 och negativ 5. Bestämmer vi att k kanske är positiv så har vi positiv 4 till exempel. Så har vi negativ 5 är lika med 4 multiplicerar med 3 är därmed m. Så 3 både län med 12, därför att det är positiv 12 där. Så m är negativ 17. Då vet vi att vi har y är lika med 4x subtraher med 17. Och det är ju, går igenom 3 och negativ 5 ändå. 12 subtraher med 17 är ju negativ 5. Så det funkar. Okej, nu är det C. Jag ska ta en annan penna. Så. Se här. En ekvation med algebraiska uttryck i båda leden. Tips för er är att ni gör motsatsen. Alltså, ni har lärt er steg för steg hur man löser en ekvation. Ni ska göra bara att det ska vara motsatsriktning. Så till exempel jag har
x är lika med negativ 5 här. Så om jag skulle multiplicera båda led med 2 till exempel. Så 2 multiplicerar med 2. Så har jag 2x är lika med negativ 10. Om jag adderar båda led med 3 till exempel, så har jag 2x adderar med 3. 10 adderar med 3. Så får jag 2x adderar med 3 är lika med negativ 7. Okej, det är fortfarande 2x är lika med negativ 10 den där. Eller x är lika med negativ 5 fortfarande. Men jag vill ha algebraiska uttryck i båda leden. Det betyder att jag måste ha x. Så om jag adderar båda led med x kanske. Negativ 7 plus 5x. Så ser jag att 2x adderar med 5x är ju 7x. Adderar med 3 är lika med 5x subtraherar med 7. Så nu har jag uttryck i båda led. Algebraiska uttryck i båda led. Och om jag skulle lösa den här så får jag x är lika med negativ 5. Ska vi prova att göra det? Okej. Så har vi 7x adderar med 3 är lika med 5x subtraherar med 7. Vi subtraherar båda led med 5x. Så får vi 2x adderar med 3 är lika med negativ 7. Subtraherar båda led med negativ 3. Eller subtraherar båda led med 3 menade jag. 2x är lika med negativ 10. Som ni ser att negativ dividerar vi båda led med 2. Så får vi x är lika med negativ 5. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Så x är lika med negativ 5 som vi hade från början. Så det är ett tips bara. Gör motsatsriktning jämfört med den som ni har gjort med att lösa ekvation. Och alla dessa tre stycken som vi har gått igenom är att det finns oändligt många sätt att göra. Den som jag gav bara är några exempel. Ni kan se, ni kan multiplicera det med en halv till exempel. Så får ni 0,5x istället. Är lika med negativ 2,5. Testa olika sätt. Så kommer ni lära er på det sättet.